Mina damer och herrar, det här är kapten Valle Andersson som talar. Jag lovar dig att jag inte kommer att behöva gå. Du är en av dem som vi måste låta gå, Valle. Va? Herregud, du ligger i skilsmässa, du har fått sparken. Är du psykopat? Skulle du vilja äta middag med mig? Jag måste göra en rektalundersökning på dig. Har ni gift er? Det är just sånt här som inte fungerar. Har vi sagt 16 så är det ju 16 som gäller. Herregud. Allt det här kommer ju lösa sig så fort jag skaffar mig ett jobb. Jag har lite kontakter i styrelsen och de vill ha en tjej tydligen. Då ska de väl få en tjej då? Tjena, Albert. Maria. Jag tänkte bara säga att jag har skaffat mig ett jobb. Cecilia, hej. Den du ska passa dig för är Jens. Han har legat med alla. Vissa, de tror att ostronet är afrodisiaka. Du är ju pilot och allt, men är du lite dum i huvudet? Du är gift eller? Nej, jag är singel. Och du? Singeltjej. Alla människor är lite både och. Jag är nog inte heller helt straight. Är du säker på att inte vi har sett förut? Absolut, sånt där. Det händer mig jämt. En gång var det en tjej som tyckte att jag såg ut som Armin Mavis. Hur är det? Den tyske kannibalen. Som åt upp sin älskares penis. Om du vill ha mig så är jag din.